Hur ska vi känna någon mening med någonting om vi inte känner oss representerade, speglade eller sedda av det samhälle som vi lever i? Vi måste alla få känna oss som en del av någonting större. Helheten. Samhället. I allt det vi ser, hör och känner. Det inspirerar, stärker och räddar liv. En kan inte veta allt, men alla vet någonting. Varenda en av oss sitter på perspektiv, historier och liv som är avgörande för att vårt samhälle ska fungera och vår planet att överleva. Vi bygger och äger marken som vårt samhälle står på. Varenda en av oss. För oavsett vem du är, vilken könsidentitet, sexualitet, hudfärg, funktionsuppsättning eller kroppsform, vi är alla individer. Vi har alla ett mänskligt värde. Vi har alla ett liv. Och vi ska alla ha samma förutsättningar för att kunna nå våra drömmar och mål i livet. Vi kompletterar varandra, men vi bär alla också på ett ansvar att ta hand om den värld som vi delar på. För livet handlar det om att ge och ta. Vi måste ta den platsen vi får och förtjänar. Men vi måste också ge plats. Det är så vi skapar en helhet. En sanning. Vi är individer. Och ibland gör vi fel. Vi kommer göra fel. Vi är människor. Det är mänskligt. Men vi måste också lära oss av våra fel och misstag som vi gör i livet. Ibland måste vi backa, lyssna och ta in vad andra människor säger. Gör om, gör rätt. Både på sättet som vi ser på varandra, men också sättet vi tar hand om vår jord. En kan inte göra allt, men alla kan göra någonting. Tillsammans kan vi spränga alla gränser, krossa alla strukturer som håller oss tillbaka, förtrycker oss och skadar oss. För det här är på liv och död. Och det är tillsammans som vi skapar framtiden. En värld som tillhör oss alla. Och som vi stolt kan lämna över till nästa generation. Det är hållbarhet för mig.